handla hade det att se. Om ting har hänt för mig, men vad hade det att se? Om ting har hänt för mig. Nej, det som gör mig så ont är att det som han visste, att hans ögne är triste. Talking louder from my TV screen. I heard them scream, it was too dark.